Om man skulle ta alla kameror, alla i världen, och koka ner det till en buljong, så skulle man få 2 kameramärken kvar, enligt mig. Tack för det. Ja, cool. Alltså, det är klart det finns liksom Canon och Nikon och Sony, eller om man kollar på äldre kameror, Pentax kanske, Contax, Rolleiflex. Men om man verkligen kokar ner det så finns det Leica och så finns det Hasselblad. Ja, men grejen med en Leica är ju att de är små, svindyra såklart liksom. Behändiga, stryktåliga. Det här är ju en gammal krigsfotokamera. Men idag är det ju mer, vad ska man säga, övre medelklass som är intresserad av fotografering och bränner för mycket pengar på sånt här tysk kvalitet. Och så är det en rangefinder, det har det ju alltid varit. Det betyder att man tittar in där för att fokusera och så kommer ögat ut där, inte genom objektivet. Utan det är lite annorlunda sätt att fokusera på. Ta en bild då. Yeah! I en klassisk Hasselblad-kamera fokuserar man ju genom att titta rakt ner på en spegel och genom objektivet. Sen tar man en bild. X2D däremot, den har ju ingen spegel. Det är en modern digital rangefinder. Alltså lite Leica-stylen då får man väl säga. Och även fast det är en mellanformatskamera, stor sensor va, så är den faktiskt inte så stor i storlek ändå. Sådär, nu när man lyckas lura till sig en kamera för hundratals tusen kronor, så får jag ta lite bilder också, eller hur? GoPro, så att ni ser vad jag gör. Får jag ta ett porträtt på dig? En Hasselblad. Hasselblad, jag känner igen den. Helt ny, sen typ 2 veckor. Fint. Får se. Är det en gammal Hasselblad? Nej, den är helt ny. Vad duktig du är. Ja, men modellen menar jag. Nej, modellen är helt ny. Okej, om du tittar in här. 1, 2, 3. Fasen vad skarp den blir alltså. Otroligt. Jag ska köpa en sån där. Det ska du göra. Ja. Har du finanserna? Förlåt? Har du finanserna? Vilken oförskämd fråga. Ja, Så, det får man ju inte fråga. Får man inte? Nej. Nej, okej. Du vet, i min familj där pratar vi aldrig om pengar. Nej, okej. Ja. Nej, okej. Hej Du, då. tack för bilden. Va? Tack för att jag fick ta bilden. Ha det gott då. Det är kul att han tyckte att jag var oförskämd. Det var han som skröt om att han skulle köpa en. Vad kan jag göra för? Måste ju fråga då i så fall. Ja. Fin bild i alla fall. Kom då. Får stanna då. Vänta. Ja, exakt. Tänk nu att det är som ett rockband någonstans. Jag vet inte vad. Du kan ta ett halvt steg närmare mig bara. Vänta. Ta ett blås till så här. Nu kommer jag. Okej. Nu kommer jag. Jag tror. Bra. Fan fint. Oj. Fint. Jag hade glömt hur kul och läskigt på samma gång det är att gå på stan och plåta människor. Det är ju liksom skräckblandad förtjusning varje gång man går fram. Det är... Jag får nästan lite pump faktiskt. Vad länge sedan jag gjorde det här. Får jag ta en bild på dig? Ja, jag visste inte. Kanske stå här då? Ja, vänta ska vi säga. Jag har fotograferat en massa folk på så jag hämtar kameran och alla har en cigg nämligen. Det verkar vara en grej. Ingen pratar väl riktigt om megapixlar idag, men här har det ändå en poäng. För att knalla runt med 100 faktiska megapixlar i handen är ju ändå otroligt. Det ger enorma bildfiler med massor av detalj. Pekskärmen känns väldigt responsiv och att kameran har en inbyggd SSD på 1 terabyte är rätt trevligt. Det funkar riktigt bra. Får jag ta en bild på dig? Fint.
ser det. You can just a little bit step out because there's a little bit more light there. What the hell happened? Alltså på gott och ont, förmodligen mest ont, så orkar jag nästan aldrig läsa en instruktionsbok. Det har inte gjort med den här kameran heller. Och just därför tycker jag att det är så jävla gött att den är verkligen enkel att alltså man fattar den direkt. Tar den även, där trycker man av, där när man slutar, där när man bländar det. Den är ganska enkel och det finns inte så många inställningar man kan göra heller. En grej som jag verkligen gillar är det här. Trycker man där så ändrar man fokuspunkten genom att ratta på rattarna så där. Jag tycker det funkar hur bra som helst istället för som på min Sony-kamera som jag filmar med nu. Att man liksom styr med en liten joystick. Det går mycket längre, eller tar längre tid. Men jag ska tänka en sak som slog mig när jag var ute och plåta nu. Att när jag ska trycka där då för att byta fokuspunkt så händer det ibland att jag tryckte där när man lossar linsen. Och det spelar nog ingen roll hur mycket pengar man har och liksom haft råd att köpa den här kameran. Jag tror inte man vill tappa linsen rakt ner i marken. Och jag ska också säga att jag blev lite förvånad. Jag hade tänkt att den skulle vara ett seg den här kameran. Hej du. Den här känns ju liksom faktiskt ganska snabb och användbar. Trodde jag inte. Man tar den här platsen lite för givet om man bor i Stockholm. Jag har gjort det i 15-16 år nu. Den gamla stan är ju fantastisk. Det glömmer man. Eller jag gör det i alla fall. Jag måste säga att jag tycker om den här kameran väldigt mycket. Men liksom rent professionellt är det här helt fel kamera för mig. Jag behöver ju ha något sånt där som jag filmar med nu va. Eller kanske en sån här lite mindre kamera. Eller varför inte... Ja, jag egentligen gillar inte de här kamerorna. Men ibland är man så illa tvungen att använda dem ändå. Sån en liten GoPro som kan ta lite stryk. Förvisso, den här ska kunna ta stryk också. Den är ju vädertätad. Men tillsammans med det här objektivet, det är liksom 145 000 spänn på axeln man går runt med. Då blir man ju per automatik rätt försiktig med den. Jag har egentligen inget behov av en mellanformatskamera. Men skulle jag välja en, då hade jag lätt valt den här. Framförallt för att den är så himla smidig. Kanske skulle jag vilja ha en... Men jag kanske är lite sugen på sån här ändå.